Det är sant, kommer du ihåg det? Vi vill se hela Uppsala komma på vårt VM-kval den 16-19 augusti i Följena. Eller vadå? Så kommer den här, jag var ju klar, så kommer den här. Uppsala, det var sjukt kul senast. Jag hoppas ni alla kommer och kollar med för Armenien och Slovakien den 16 och 19 augusti i början. Bra, skönt. Okay.